Den här föreläsningen handlar om de fyra räknesätten. Föreläsningens mål är att kunna de matematiska namnen på de fyra räknesätten och dess olika beståndsdelar. Att kunna redogöra för hur addition och subtraktion förhåller sig till varandra. Att kunna redogöra för hur multiplikation och division förhåller sig till varandra. Samt att förstå hur man kan arbeta med multiplikation som upprepad addition. Vi börjar med att repetera de korrekta namnen på de fyra räknesätten. Mitt tips är att ni hela tiden säger de korrekta matematiska namnen för dem när ni använder dem. På det sättet så kommer dessa namn att fastna bättre. Det första räknesättet man lär sig är addition. Ett exempel på en addition är 9 plus 7 är lika med 16. I en addition kallas de båda talen som man lägger ihop för termer och resultatet för summa. Alltså, term plus term ger en summa. Att det kallas för summa är ganska logiskt eftersom man även kan säga att man summerar något istället för att addera. Nästa räknesätt är subtraktion. Till exempel 8 minus 3 är lika med 5. Även här har vi term minus term. Men resultatet kallas för differens. Även detta är rätt logiskt om man funderar lite. Det finns nämligen två sätt att tänka på kring subtraktion. Det ena är att vi tänker oss att vi till exempel har 8 kronor och att vi ger bort 3 kronor. Då får vi 5 kronor kvar. Vi tänker alltså då på subtraktion som att ta bort något. Det andra sättet är att tänka på det som skillnaden mellan att ha 8 kronor och att ha 3 kronor. Skillnaden är 8 minus 3, alltså 5 kronor. Vi tänkte nu på subtraktion som ett sätt att beräkna en skillnad. Skillnad på engelska heter difference och därför är det logiskt att resultatet vid subtraktion heter differens. Nästa räknesätt är multiplikation. Ett exempel på en multiplikation är 3 gånger 6 är lika med 18. I en multiplikation har vi faktor gånger faktor som bildar en produkt. Även här är namnen ganska logiska. Ordet faktor kommer från latin och betyder ungefär det som agerar. Det vill säga någon som gör eller skapar någonting. Det engelska ordet för fabrik, factory, kommer från samma latinska ord i grunden. Och vad kallas det man gör i en fabrik? Jo, produkt. Alltså är det logiskt att faktorer skapar produkter. Till sist har vi division. Till exempel 24 delat på 6 är lika med 4. Division skiljer sig lite från de övriga genom att alla delar heter olika. Delen ovanför divisionsstrecket heter täljare, under heter nämnare och resultatet kallas för kvot. För detta finns det en enkel minnesregel. Man börjar uppifrån och går ner och sen till höger och plockar de första bokstäverna i varje ord. Då bildas ordet tänk, vilket man ju alltid bör göra när man sysslar med matte. Vi ska nu titta lite på hur addition och subtraktion hänger ihop. För det första har siffran 0 samma funktion vid både addition och subtraktion. Om vi tar ett tal och adderar 0 så förändras inte resultatet. Till exempel så blir 7 plus 0 fortfarande lika med 7. Detsamma gäller för 7 minus 0. Men det gäller inte vid till exempel multiplikation, där vi istället alltid får resultatet 0 om vi multiplicerar med 0.
Den andra viktiga saken som rör addition och multiplikation är att de är varandras motsatser. Detta innebär att om man adderar något och sedan subtraherar samma sak så tar de ut varandra. Till exempel, vi börjar med talet 6. Vi adderar sedan talet 9. Detta ger oss resultatet 15. Vi subtraherar sedan det tal vi adderade, alltså 9. Och då är vi tillbaka på 6. Detta kanske inte låter som en stor sak, och många av er har säkert insett detta sedan länge. Men det är en viktig slutsats som vi kommer att använda oss av mycket när vi löser ekvationer. Och det gäller inte bara för plus och minus. Precis som plus och minus är lika, på det sätt att siffran 0 funkar på samma sätt med dem, så är gånger och delat med lika på det sätt att siffran 1 lämnar dem oförändrade. 8 gånger 1 blir 8 och 8 delat på 1 blir också 8. Även i övrigt har multiplikation och division samma förhållande som addition och subtraktion. De är nämligen varandras motsatser. Om vi börjar med talet 7 och multiplicerar med 2 så får vi resultatet 14. Om vi sedan delar med samma tal, alltså 2, så är vi tillbaka på 7 igen. Det sista vi ska titta på är hur multiplikation är uppbyggd av upprepad addition. Om vi tittar på till exempel 8:ans tabell så ser vi att skillnaden mellan varje resultat är 8 större än det föregående. Detta kan man utnyttja om man tycker att det finns tal i tabellen som är svåra att komma ihåg. Om man till exempel kommer ihåg att 4 och 8 är 32, så är det bara att lägga till 8 så får man att 5 gånger 8 är 40. Det fungerar såklart även bakåt. 10 gånger 8 är 80 och därför är 9 gånger 8 8 mindre, alltså 72. Den här kunskapen kan man utnyttja på flera sätt. Till exempel för att räkna ut 7,5 gånger 8. Detta är ju detsamma som 7 gånger 8 plus ett halvt gånger 8, vilket ju blir 56 plus 4, alltså 60. Här kommer föreläsningens mål en sista gång. Kontrollera så att du känner dig helt säker på dem.